Det krävs oerhört mycket tid att hitta rätt information eftersom vi lever i ett hav av information. För 80% av tiden går ju för att hitta kunskapen och bara 20% går åt lärande. Jag och min bror har haft två olika företag tidigare och det här är en av de företagen som vi har skapat. Mindplex är en AI-applikation som ska hjälpa elever att kunna studera mer effektivt genom att kunna göra sammanfattningar, fixa flashcards och quizzes. Så Mindplex-applikationen är till för att skapa studiematerial och learning aids med hjälp av AI. Så enligt vår undersökning av 145 gymnasieelever så visade det sig att 95% använder flashcards. Men problemet däremot är att om det är så tidskrävande, det tar upp till 3 timmar att fixa bra flashcards och bra frågor. Så hur fungerar Mindplex egentligen? Det är ganska enkelt. Det är bara att öppna upp appen, ta ett foto av exempelvis din historiebok eller till och med hemsida. Och sen så tar den in texten och vår AI bearbetar igenom den och sen så fixar den flashcards som du kan memorera med hjälp av vår spaced repetition model. Det känns väldigt, väldigt bra att få skapa priset eftersom det uppmärksammar vårt arbete som vi har gjort och all tid som vi har lagt för att utveckla den här mjukvaran. Det här är också ett bevis på att det finns en jury som tror på oss, det finns folk som tror på oss och att den här idén inte bara är en idé, att den kan bli verklighet. Vi kommer ju lansera Mindplex-applikationen nu på höst och vi hoppas på att vi kan förbättra lärarnas och elevernas arbete i skolan. Vår vision med Mindplex är att det ska in i folks vardagliga pluggrutiner. Så när du någon gång ska lära dig någonting överhuvudtaget, vad som helst, så ska du direkt tänka Mindplex.